Ett decennium efter att bilbolaget Saab gick omkull är konkursen nu på väg att klaras ut. Ja, jösses. Efter tio år. Det ska bli skönt att stoppa ner allt i en låda ställa långt borta i ett mörkt på vinden och glömma alltihop. Men andra känner annorlunda. och För många är historien om Saab inte begravd än. Det hoppas jag att de flesta av oss gamla Saabare håller med om. för att Man har en särskild, särskild sätt att vara. Det var en eh, rolig tid. Det här är Ekonomi Ekot extra. Jag heter Hanna Malmodin. Den här veckan så har det alltså gått tio år sen Saab Automobil gick i konkurs. för Det var den 19 december 2011 som bolagets chefer till sist kastade in handduken och gick till tingsrätten för att lämna in bolagets konkursansökan. Det måste vara fruktansvärt att vara anställd i ett företag där man har fått vara med om denna långa och svåra prövning. Eh, människor som alltså inte har fått ut november månadslön. Det är snart jul. Det är jättetråkigt tycker jag att det är. Eh, och jag vet många som påverkas väldigt mycket av detta. Naturligtvis oerhört tragiskt och sorgligt. Jag har jobbat här i 26 år. så Det känns med ett sting i hjärtat att man får ett sånt här besked. Viktor Jensen, reporter på Ekonomiekot. Du var ju reporter på P4 Väst när det här begav sig och var också en av dem som gjorde de här intervjuerna som vi hörde här hörde med chefer, och dåvarande statsministern och anställda. Vad minns du starkast från den där dagen? Ja, men det var nog ändå alla känslor som fanns kring det här. För Dels hade de anställda inte fått ut sin lön och det var ju nära jul. Och För vissa var det ändå skönt att man nu kunde se framför sig att man skulle få den där lönen rätt snart. Men för andra var det också väldigt mörkt. att Vad kommer hända nu? Den här oron som frans, Hur kommer det gå för Trollhättan och för de anställda framöver? Mm. Jens B Nordström, du bevakade Saab för TV4-nyheterna då och har också skrivit två böcker kring kraschen. Vad minns du mest? Att jag kastade mig på ett flyg på morgonen och när jag klev på flyget vid 7.30 på morgonen då levde fortfarande Saab. Och när jag klev av flyget 45 minuter senare i Trollhättan så var Saab dött, då var konkursansökan inlämnad. Och det var jättekallt i Trollhättan och det var en påtaglig sorg i staden. Man märkte att det var en del av självbilden som föll. Det var folk som hade levt, andats, ätit Saab i decenniers tid som helt plötsligt såg framför sig att nu ska vi göra någonting annat och ingen visste vad det skulle vara. Och det var ganska stora känslor. Apropå det, historien och inte minst tiden innan kraschen och kring den är ju lite extra allt, av allt så att säga. Den rymmer både excentriska karaktärer, starka känslor och snabba kast. Och den, den väckte ju, ju också ett enormt engagemang hos många även utanför Trollhättan. Nej men så är, det. Saab är ju någonting som hela Sverige och stora delar av världen hade en relation till. De var ganska egensinniga bilarna, egna lösningar på mycket. och Många hade ju haft en Saab, visste hur det var att sitta i en Saab. Jag minns att jag intervjuade dåvarande näringsministern Maud Olofsson. Och hon sa att det där var en av hennes missbedömningar nästan inte riktigt förstod hur mycket emotion det här varumärket framkallar hos folk. Och det gjorde det att det gick inte liksom bara att behandla som en kall kalkyl för att det var så mycket känslor inblandat. Mm. Var det lite av folkhemmet som gick i graven med Saab där? Eller hur ska man se det? Jo, men Jag tror nog att det här, en del av den svenska självbilden och en del av vad vi ville visa upp av Sverige för omvärlden, det var Saab. Och helt plötsligt så går det i konkurs. Det det... är klart att det manar till rätt mycket självföransakan och inåtblickande. Vi ska snart återkomma till själva konkursen 2011 och vad den inneburit i form av efterspel. För när ansökan lämnades in så hade bolaget skulder på 13 miljarder kronor och kassan var i princip tom. Men innan botten nåddes så hanns det också med många toppar och glansdagar. Den första bilen från Saab, som då var ett flygplansbolag började byggas 1946. Andra världskriget var över och ekonomin började repa sig. Och Uppdraget som bolagets ingenjörer fick var att ta fram en bil som svenskarna kunde köra in i den nya tidsåldern med. Och tre år senare så startades serieproduktion av modellen Saab 92 i Trollhättan. Och Sen följdes ett par mestadels framgångsrika decennier där Saab blev nått av en folkhemsbil. Jag är optimistisk givetvis beträffande framtiden och jag kan ju säga det att den försäljarkonferens som vi hade idag med 350 representanter för våra återförsäljare och egna försäljningsorganisationer var mycket optimistisk beträffande vår framtid. Sa en Tryggve Holm när han intervjuades i radio 1966, men framtiden innehöll också en del djupa dalar. 1989 köper den amerikanska biljetten General Motors halva personbilsverksamheten i det som på den tiden hette Saab Scania och sex år senare 1995 separeras lastbilsbolaget Scania från bilbolaget Saab. Och det blev också det sista året i Saabs historia som det gick med vinst. Vissa menar att det var i samband med det här och när GM tog över helt ett par år senare som det började gå snett för bolaget Jens. Man kan ju säga att det var väl då som man fick en riktigt dålig ägare. General Motors visste aldrig riktigt vad de skulle göra med Saab. Det fanns en önskan om att samordna det med Opel och det var ett äktenskap som aldrig blev särskilt lyckligt. Det var två väldigt omaka biltillverkare som skulle försöka göra saker tillsammans och ingen tyckte om det egentligen. Men samtidigt kan man nog säga att Saab hade problem tidigare också. Att de var en liten biltillverkare långt upp i norr på jordklotet. De sålde ganska små volymer. Och det man har sagt ofta är att Saab är en bil som älskas väldigt mycket men av väldigt få. Och det har alltid varit ett problem för Saab egentligen. 2008 så har GM tröttnat på miljardförlusterna i Saab och vill sälja bolaget. Och erbjudandet gick först till den svenska staten men regeringen och näringsminister Maud Olofsson tackade nej. Och istället så kliver den svenska sportbilstillverkaren Koenigsegg fram som spekulant. Men det blev aldrig något köp där heller, Viktor. Nej, precis. Till slut drog sig Koenigsegg ur den här affären. Och det slutade sen med att General Motors bestämde sig för att lägga ner Saab. Och det var också precis innan jul för 12 år sedan. nu då. Eh, Sen var det också en affär där det kinesiska bolaget Bike på egen hand köpte rätten och verktygen till att tillverka de äldre modellerna 93 och 95 och det har man gjort då under eget namn i Kina. Ja... Vi kan inte gå in på alla turer, här då, men det var ju många turer under den här perioden. Men Den som till sist köpes av av GM är det nederländska sportbilsbolaget Spiker Cars. och Så här lät det i Ekot i januari 2010. Klockan är ett och här är Ekot. Det är nu klart att holländska Spiker tar över som ägare av Saab Automobil. Spiker köper Saab av GM. Affären är värd omkring 2,9 miljarder kronor och det mesta av betalningen sker i aktier i det nya bolaget Saab Spiker som bildas. Den svenska regeringen garanterar ett lån på 4 miljarder kronor från Europeiska investeringsbanken, bland annat för att utveckla miljövänliga bilar. Det här beskedet Jens, det möttes ju av jubel i Trollhättan. Jo men det var ju frälsningen man såg framför sig just nu. Och dåvarande vd jan och Jonsson och Victor Muller åkte ner till Trollhättan. Och det var ju rockstjärnestämning, alltså. Då folk jublade man pratade om Victor Victory. Och det var en enorm lättnad eftersom att man hade ju levt med det damoklessvärdet hängande över sig i åratal. Och nu hade någon liksom i sista sekunden kratsat kastanjerna ur elden och man såg framför sig en mycket mer hoppfull framtid. Mm. Men, men det gick ju ingen vidare ändå då, Viktor? Nej, precis. Och det var ju till exempel så att det var ju svårt att få upp försäljningsvolymerna. Det var ett större problem. än Man hade förväntat sig Det här med att GM hade påbörjat en nedläggning som sen stoppades. Det kostade mer pengar än vad man kanske hade tänkt sig från början. Och Det var svårt att få igång Saab och få in så mycket pengar från försäljningen av bilar som hade behövts för att det skulle kunna stå på egna ben. Mm. Vad säger du, Jens, om den här perioden? Nej, men problemet var ju att det var alldeles för optimistiskt. Att Koenigsegg hoppade av affären det var ju att de sa att det, här, det är för kort om tid, vi har, vi har för lite tid kvar på oss för att det här ska, den här kalkylen ska gå ihop. Och det Spiker själv har sagt det var ju att de tog Koenigseggs affärsplan, kryssade på över Koenigsegg och skrev dit Spiker istället och sa att vi kan få det här att fungera trots allt. Och det visade sig att Königsäg gjorde rätt avvägning. där. Det var för lite tid kvar och man hade för stor uppförsbacke. Och det bevisade ju sen Viktor Muller med besked. Ja, att pengarna började sina, det blev tydligt under våren 2011. Sven-Åke Bergli på Underleverantörernas branschorganisation sa så här i samband med ett av många produktionsstopp i fabriken i Trollhättan. Det är precis som förut att det är leverantörer som då inte har fått betalt. Och när de inte fick betalt så ville de helt enkelt inte leverera mer material till Saab och fabriken stannade. Men det var inte bara leverantörerna som inte fick betalt under den här perioden utan även de anställda. Ja, det är overkligt, det är lite svårt att ta in alltså. Man hade ju räknat med att lönespecen kom och vi planerade för en liten semester och åkte vägar. och så. Det, det är ju... –Helt sjukt. Sa bilbyggaren Mattias Larsson till dig då, Viktor. När det blev uppenbart att Spiker inte hade muskler nog att hålla Saab armarna så klev det också fram nya friare här från Kina som ville ta över verksamheten. Men det blev stopp, Viktor. Ja, det var ju flera olika kinesiska företag som var inblandade i olika försök att ta över som delägare i Saab och att försöka rädda biltillverkaren på något sätt. Men det var ju så att General Motors sa nej till alla de här nya förslagen som Spiker och de kinesiska friarna la fram. De sa helt enkelt nej till att låta tekniklicenser finnas kvar i Saab och det gjorde då att det inte blev några affärer. så att det tog ju stopp när GM inte ville då att de här kinesiska bolagen skulle få tillgång till de tekniklicenser som Saab hade. Jens, nu på senare år så har man ju blivit ganska van vid den här schismen, om man ska kalla det för det, mellan USA och Kina. Men på den tiden var det inte riktigt samma förståelse, eller hur ska man se på det? Nej, och det var mycket Det var många oerfarna spelare. Saab gav sig väldigt snabbt in i Kina för att de var tvingade till det. Men de här kinesiska bolagen var ju enormt oerfarna med att göra affärer utomlands också. Och men, som var en av friarna som var med längst, de var ju enormt oerfarna. Jag minns att de hade något så här rådgivningsbolag som hette någonting i stil med Megaluck, Hit Fortune, 500, 4, 5, Wonderful Corporation. Vilket när man såg första gången tänkte man så här, det här kan ju omöjligt vara seriöst menat. Så att det fanns en brist på erfarenhet och det blev ju stora problem just av det skälet tror jag också. Ja, spiken i kistan kom i mitten av december när James Kane på GM bekräftade att GM sagt definitivt nej till alla lösningsförslag som hade med Kina att göra. Från of view allt som har diskuterats är de facto en förändring av Och Den 19 december då, 2011 så tvingas alltså Saab och Viktor Muller slänga in handduken och lämna in en ansökan om konkurs som blir en av de största i svensk historia. Fler än 3000 personer förlorar jobbet. Det är den saddest dagen i my life. Jag är disappointed, very och väldigt but men det är som det är. We had no choice, we ran out of options. We had no choice. Naturligtvis oerhört tragiskt och sorgligt. Så jag har jobbat här 26 år så det känns ju med ett sting i hjärtat att man får ett sånt här besked. Fruktansvärt tråkigt. Det trodde jag faktiskt inte att det skulle gå så långt. Nej, man hoppas ju in i det sista. Det här är en sorglig dag sa Victor Muller där precis som bland annat Eila Lilja som var en av de anställda som vi också hörde. Men Jens, även där då så fick han ju applåder från de anställda trots att han alltså meddelade att de blev av med jobbet. Viktor Muller är och förblir ett unikum i världens näringsliv. Han är ju enormt karismatisk och har en enorm förmåga att binda folk till sig i kraft av sin personlighet. Och man kan ju säga att det borde inte gå att få applåder i läget. Han hade kostat fler personalen att de inte hade fått lönerna, det semesterersättningar som hade frusit inne, han hade brutit i princip varenda löfte som fanns. Men när man pratar med de saab så säger jag att han försökte, han slogs för oss, vi trodde på honom, vi ville att det här skulle gå. Så att i kraft av det och sin personlighet så tror jag ändå att han var väldigt omtyckt ända in i kaklet. Ja, men man ska ju säga det att det, det blev ju ett rättsligt efterspel kring konkursen. Hur kom det sig? Nej, det har att göra med att Victor Muller lämnade ju flera gånger vilseledande uppgifter i alla möjliga sammanhang om hur det finansiella tillståndet i Saab var. Han försökte ju genomgående sminka över och försköna eh, läget. Eh, och det slutade med att han då blev åtalad för bland annat grovt svindleri. Mm. Men friades sen precis som de andra cheferna? Så är det och Viktor Muller har haft väldigt stora synpunkter på mediebevakningen. Men man ska ju då kanske säga att ett av skälen till att han friades var ju att eh, rätten fann att eh, ingen kunde tro på det Viktor Muller hade sagt eftersom att mediebevakningen gav en mer rättvis bild. Det är kanske ingenting som Viktor Muller eh, vill framhålla idag men det var ett av skälen till att han faktiskt frikändes. Mm. Apropå följder, då. Svenska staten gav, som vi nämnde tidigare, lånegarantier på över 4 miljarder kronor till Saab. Hur ser du på statens roll i det här, nu i efterhand, Jens? Det var ju en olycka, de här EIB-lånen. framförallt allt eftersom framhålls framhölls för väljarna att det här skulle vara riskfritt. Att det fanns säkerheter som skulle täcka de här lånen. Och det visade sig efteråt att de här säkerheterna var ju framförallt Saabs reservdelsbolag som inte gick att sälja. Så att staten har ju blivit sittande med större delen av den här skulden i alla fall och ett ägande i ett reservdelsbolag. Och det var ju inte riktigt det man målade upp för väljarkåren. Men man ska komma ihåg att mycket av det här hände, det var, när Saabs kris började så var det sex månader kvar till ett val, ingen ville se en konkurs i det läget. Och Rätt många inom näringsdepartementet och Mod Olofsson själv har ju sagt att det fanns inga andra friare, då var vi tvungna att låta Spiker eh, köra på och hjälpa dem. Så här i kan man ju säga att det kan man ju ifrågasätta om det verkligen var ett måste med tanke på utfallet. Ja, å andra sidan så var det många som menade att staten borde ha gjort ännu mer. Så är det och det fanns ju högljudda röster för att eh, staten borde ha stöttat bättre och kanske klivit in. Men där stötte vi ju på patrull rent ideologiskt. Maud Olofsson var ju benhård på att staten ska inte äga bilfabriker. Men det som jag tror det stora problemet var att man målade upp det här som en säker affär, att det här skulle vara riskfritt. Och Jag minns att jag vid ett tillfälle, tillfälle intervjuade en tysk fordonsprofessor, Ferdinand Dudenhofer, som framhöll när affären skulle gå i lås att det här är inte säkert att de här säkerheterna är värda någonting. Och det ledde till enormt mycket liv från näringsdepartementet och Maud Olofsson som sa, att hur kan du släppa fram den här tyske professorn? Men i efterhand så var det han som fick rätt och Maud Olofsson hade fel. Förutom rättsprocesserna då, mot de tidigare cheferna som vi var inne på där tidigare, som tog flera år och kostade mycket pengar, så har ju även själva konkursen och förhandlingarna kring den kostat stora belopp, Viktor. Ja precis, den senaste sammanställningen är att konkursförvaltarna har fått ut 367 miljoner kronor i förskottsarvode. Då har det gått till de här konkursförvaltarna och deras advokatbyråer för jobbet med den här konkursen. Och konkursförvaltarna tar ut ett timmarvode på upp till 4 500 kronor i timmen. Det här är något som har eh, retat upp en del underleverantörer. Det har retat upp en del tidigare anställda som menar att det här är pengar som vi hade kunnat få ta del av som nu istället går till advokaternas löner. Samtidigt som det finns många som försvarar det här och säger att det är klart att konkursförfattarna ska ha betalt och att det är en rimlig ersättning som de har fått. Ja, för de här pengarna plockas ur konkursbot helt enkelt. Ja, precis. och Det betyder att det blir mindre pengar kvar där till tidigare anställda och till underleverantörer som Saab hade skulder till. Det är, ju, det är flera tusen personer som fortfarande väntar på att få ut sin lön för den sista perioden på Saab. Och nu så ska ju då konkursen snart vara färdig utredd. Men är det rimligt att tro att de kommer få sina löner? Då? Ja, nu har vi inte sett det sista förslaget på hur mycket pengar alla kommer få men de kommer inte att få tillbaka alla sina pengar som, som sa var skyldiga dem. Så är det, för det saknas för mycket pengar i konkursboet. Det saknas flera miljarder kronor för att kunna täcka för alla skulder. Däremot så har konkursförvaltarna sagt att alla kan räkna med att få en viss utdelning av pengar från konkursboet. Men exakt hur mycket det är, det vet vi inte än så länge. Nej. Sabs konkurs har varit oerhört snårig och det har varit en rad tvister också kring den. Och sett ur det perspektivet är det nästan förvånande att den är på väg att klaras ut efter bara tio år, säger Marie karlsson tola som är professor i civilrätt vid Karlstad universitet. En konkurs är ju det är en handläggning som kan ta lång tid. Det är många borgenärer i det här fallet. Det har varit mycket processer, tvister, återvinningstvister som har tagit, tagit ut på tiden. Det är många som berörs av den och det är stora fordringsbelopp. Så det är väldigt stort och jag tycker nästan att, ja, är nästan förvånad att det redan är färdigt. Viktor, apropå att det har gått tio år, hur har det gått för Trollhättan och för de före detta sabanställe som blev av med jobben? Jo, men det är många som fick ett nytt jobb snabbt och fick framförallt ingenjörerna ingenjörerna det nya jobb, men även andra anställda. Sen var det vissa som hade det tuffare och som förblev arbetslösa. I Trollhättan så är arbetslösheten nu klart lägre än innan konkursen. Som högst efter konkursen så var den procent under en dag i januari. Nu är den totala arbetslösheten då för 16 64 åringar ungefär hälften så stor, 10,4 Mm. Du har ju pratat med många olika personer i veckan, både för detta anställda men också tjänstemän på Arbetsförmedlingen och kommunen. Bland annat. bland Vad är deras förklaring till att det ändå gått så pass bra? Alltså lite olika saker. En stor del är att det startades många nya bolag efter Konkursen. Det var många ingenjörer som startade bolag och där kunde då kompetensen stanna kvar i Trollhättan. Att det inte var så att man hade massa personer som flyttade ifrån Trollhättan, utan istället så blev det kvar nya bolag som anställde massa ingenjörer. Sen så pratar man också om att den här nya infrastrukturen som blev klar efter konkursen, men som bestämdes mycket tidigare på grund av Saabs läge och situation inom GM, att den blev klar. Det handlar om dubbelspår på järnvägen till Göteborg och motorväg ner till Göteborg, Det det också haft betydelse. Och sen också att Volvo och Geely, de växte väldigt mycket under den här perioden så att eh, tidigare sabbanställda kunde börja jobba i Göteborg på Volvo eller på något av Gili bolagen istället. Och sen så tycker man också att man har haft lyckade utbildningsinsatser. Eh, man fick pengar ifrån EU vilket gjorde att det var enklare för eh, de sabbanställda att börja studera jämfört med hur det ser ut för nån som blir arbetslös i vanliga fall. En annan som var med då det begav sig är Fredrik Sidal, som är vd för underleverantörernas organisation Fordonskomponentgruppen, FKG. Och du Victor, frågade honom vad han tänker om att det har gått tio år sen konkursen. Ja, jösses, efter tio år. Ehm, ja, vad tänker jag om det? Det ska bli skönt att stoppa ner allt i en låda ställa långt borta i ett mörkt brå på vinden. och glömma alltihop. Han var en av dem som varnade för att konkursen skulle leda till en stor utslagning av underleverantörer och hög arbetslöshet. Men så blev det alltså inte. Nej, alltså, vi hade ju tur där. och Det är lite grann att likna vid den stora varvskrisen i Göteborg för en väldigt, väldigt massa år sedan. När varven lades ner så, så var det Volvo som växte samtidigt parallellt och plockade över väldigt mycket industrijobb. Men då var det alla typer av industrijobb. både de som är ute i fabriken och de som ritar. Den här gången så, så var det så att både Gili-koncernen satsade hårt vid den här tiden på Göteborg. Jag vet att väldigt många av Saabs duktiga ingenjörer och tekniker De har landat in i både Gili-koncernens olika verksamheter men också eh, inne på AB Volvo. Men det där är lite grann cherry picking” som man säger, alltså plocka russin i kakan. Kvar är det ju Kanske de som har blivit lite äldre inte hängt med i den nya tekniken. Och till det då alla montörer ute i fabriken. Och en del för detta anställda fick också så småningom jobb på Nevs National Electric Vehicle Sweden, som köpte Saabs konkursbo med ambitionen då att tillverka elbilar i Trollhättan. Men det gick ju inget vidare. och 2019 så såldes majoriteten av bolaget till den kinesiska fastighetsjätten Evergrande Group. Ett namn som man kanske känner igen om man brukar lyssna på bland annat det här programmet. för Evergrande är ett av Kinas största fastighetsbolag som kraschat Hårt under de senaste månaderna och som skakat om stora delar av den kinesiska ekonomin. Men Viktor, vad är status nu då för Nevs? Ja, det är att man också har haft en hel del ekonomiska problem den senaste tiden på grund av Evergrandes problem. Man har halverat personalstyrkan i Trollhättan. Man letar nu efter nya ägare, men det är oklart om Evergron kommer vilja sälja Nevs eller inte, eller om man kanske blir tvungna till att göra det. Eh, Nevs kommer också nu att fokusera mer på det som man kallar liksom mobilitetslösningar, självkörande fordon och man har lite övergett tanken på att massproducera elbilar och vill fokusera på på det här istället för att det är det man tror att man kommer liksom kunna ha någon möjlighet att bli framgångsrikt inom. Det har ju också för Nevds del varit väldigt många turer fram och tillbaka sen man köpte konkursboet och de har haft stora ekonomiska problem av och till. Även där har det handlat om att de inte haft tillräckligt med pengar och varit lite för optimistiska. Mm. Andra anställda lämnade bilindustrin helt. Kigge Jonsson är en av dem som jobbade på Saab. Hon började redan sommaren efter att hon slutade gymnasiet 1988 och jobbade också kvar ända fram till konkursen. Nu jobbar hon som barnskötare, men Saab-andan har fortsatt att leva kvar i henne. Det hoppas jag att de flesta av oss gamla Saabare håller med om. för att Man har en särskild, särskild sätt att vara. Det var en eh, rolig tid och jag vet eh, när jag började på Saab så sa jag det att eh, jag kommer nog finnas kvar så länge Saab finns. Sist hörde vi Maria Zachariasson som precis som Kicki Jonsson pratade med P4 Väst i veckan. Jens, vi återkommer hela tiden till den här speciella Saab-andan. Vad säger du om den här? Den var nog väldigt bra på väldigt många sätt. att Det gjorde att Saab höll ihop in väldigt länge och gjorde att man kunde genomföra fantastiska ingenjörsbedrifter och byggen med väldigt lite resurser. Sen fanns det ju nackdelar med den också och de blev kanske tydligast just mot slutet. Att det blev en liten parallell verklighet också tack vare den här Saab-andan. När Victor Muller och ledningen sa att allting går bra och det finns inga problem så ville man gärna tro på det. Och man fick också en frånkoppling från resten av världen att just 95, den sista modellen av 95 var en bil som sålde förfärligt dåligt. Men i så var det väldigt många som körde den och det gjorde att man fick en lite skev verklighetsbild. tror jag. Det var som var vara i ett noshörningsreservat, just där kunde man få en tro att noshörningsstammen mår väldigt bra. Men i själva verket så var inte det representativt för verkligheten. Och det tror jag sabandan bidrog lite till, att man ville inte se de problem som fanns ibland. Vad gör då Viktor Muller som du nämnde här och de andra huvudpersonerna i den här historien idag? Victor Muller gick ju tillbaka till sitt sportbilsbolag Spiker och skulle driva det vidare. Och sen har väl tyvärr historien upprepat sig igen med skrämmande precision att det har varit obetalda räkningar på nytt. Det har varit fantastiska konceptbilar som har visats upp, enorma löften om framtiden, nya samarbeten med väldigt många parter som alla har det gemensamt att det inte har blivit någonting utav det. Och sen har räkningarna travats på hög och nu är bolaget slutligen i konkurs. Det har inte byggts särskilt mycket bilar under väldigt lång tid. Och Victor Muller är fortfarande väldigt optimistisk och säger att han ska se om man kan köpa loss varumärket och driva det här vidare. Men det man kan säga om honom är väl kanske att tigern är ett randigt djur, ränderna går aldrig ur, som det heter i rimmet. Mm. I samband med Saabs konkurs då, 2011 så sa han att även om konkursen kunde uppfattas som slutet för Saab så kunde man också se det som början på något nytt. Så, även om det här kan ut som slutet, så kan det mycket väl vara en ny början, Saab skulle uh, possibility to sig igen som en phoenix ur of the ashes. Det är inte omöjligt att SAB reser sig ur askan som en Fågel Fenix, sa han då. Men nu då, Jens, om konkursen klaras ut inom kort, ska man se sagan om Saab som definitivt över då? Jo, men det tror jag man ska göra. Att saab kommer inte att komma tillbaka som fågelfenix och resa sig. Däremot så är det ju intressant att se att den här Saab-DNA, den här saab den blev ju vidare i andra bolag. Och Länge så var ju Volvo och Saab, man behöver ju odla en viss rivalitet mellan två fordonstillverkare. Men där är det ju vissa delar av Volvo-koncernen som har tagit in väldigt mycket folk från Saab. Och där, jag tror att många Volvo-människor kanske har svårt att erkänna men där har en del av de Saab-DNA spridit sig. Man märker hur den börjar dyka upp i nya bilar, designspråk, eh, tänkande. Så lite grann så är det kanske där man kan hitta det. Mm. Vad säger du, Viktor? Ja, när jag pratade med en ingenjör i veckan som hade jobbat på Saab som sa det som Jens var inne på här att han menar på att en del av Saab lever kvar i kanske framförallt Polestar och deras bilar. Men generellt skulle jag väl säga att Saab dog egentligen redan för ett antal år sedan när det blev klart att Nevs inte skulle få använda varumärket Saab längre. Därmed så är det helt osannolikt att det någonsin kommer byggas en Saab-bil igen. Mm. Du lyssnar på Ekonomiekot Extra. Gilla och följ oss gärna i din poddtjänst så missar du inte när de nya avsnitten läggs ut. Om du har tips eller förslag på ämnen framöver så får du gärna mejla till sverigesradio.se. Nästa vecka är det jul, men vi är tillbaka som vanligt ändå. Jag heter Hanna Malmodin. Ni har även hört bland andra Jens B. Nordström från TV4 och Viktor Jensen från Sveriges Radio plus en rad röster som samlats in, bland annat med hjälp av P4 Väst. I kontrollrummet satt tekniker Maria Stilberg. Hej då!